Ho ho ho, quiz, dags att vakna! Hur är det? Är du sjuk i huvudet? Ja, lite kanske, men jag håller i alla fall tiderna. Du trodde verkligen inte att jag skulle bli arg, va? Inte så här. Nej, men du, jag blir faktiskt ganska arg när folk inte passar tider. Och det här är nödvändigt för att du ska lära dig. Det blir ingen julkonsert ikväll. Ingen Lucia heller för den delen. Det är precis vad du har förtjänat. Fast du har ju faktiskt omtenta på lördag. Och den kan du jättegärna få gå på. Jag vill inte. Sen så är det ju hockey på söndag. Piteå mot Kiruna. Och den får du inte heller gå på. Varför då? För att det är så att matchen börjar 4, va? Men jag känner ju det och du kommer komma dit 7 och då är ju matchen slut. Jag lovar. Du har lovat så många gånger nu, men nu räcker det, vet du. Men jag kommer faktiskt inte tortera dig längre. Tänkte ta slut på ditt lidande. Vad säger du? Det smakar ju plast. Ja, okej. Okay. Det är en plastpistol, men det var ju bara för att det ska se verkligt ut. Men vad fan? Du har inte ens bunnit fast mig på riktigt, ju. Vad är det för sjukt skämt? Jag ville bara att du skulle lära dig. Jag kan ju inte döda dig på riktigt. Nej, för vi har ett jobb att göra. Ja, vi ska presentera veckans nöjen på ptown.se. Och det är bara vi som kan göra det. Det är bara vi som kan göra det. Förlåt, Johan. Oh, förlåt själv. Du har ju trott att du har varit här en vecka fastbunden. Jag har smitit ett par gånger faktiskt. Du har det? Ja. Prövar du kebaben? Det var svin. Visst var det? Tack för tipset. Varsågod. Har ni missat veckans singel så tycker vi att ni ska gå in på ptown.se och kolla in Thea Salomonsson. Och jag lovar, jag ska inte göra någonting, så Johan, gör du upprörd så här igen? Nej, precis. Och vi tycker att ni ska gå in på ptown.se för att läsa om allting som händer i Piteå. Det finns bloggar, krönikor, Instagram-bilder, allt ni kan tänka er. Sen har vi en annan liten julspecial också faktiskt. Och det är att vi vill att ni ska skicka in en julhälsning till Robert. Alltså ni ska inte hälsa till Robert, ni kan hälsa till släkt och vänner. Den ni vill hälsa till så kommer han redigera ihop den och släppa den på julafton. Men vi är skitbra. Hans mail kommer stå här någonstans. Ja. Och den är 19 december, så nästa onsdag ska han vara inne. Precis. Så då var det väl bara att säga god jul. Ja. Så syns vi syns faktiskt nästa vecka. Ja, fast då är det bara jag. För den här Svenet åker. Eller vi får se. Nej, skoja. God jul. Ja, god jul.